Nu lämnar huset jorden. The dream is alive now. The dream is alive. He put a house on the moon. Yeah, he put a house on the moon. He put a house on the moon. Yeah, he put a house on the moon. Så är vi här för att det ska sättas upp ett ljus på båten. Nej, men skojar du? Nej, det är inte möjligt. 2003 så togs den här, så kom den här artikeln. Det är en helt otrolig artikel, alltså kolla här. Det är verkligen... Och det var hela löpsedeln. Och det var Anders Liv som skrev det. Som sitter här. Det har ju tagit 25 år. Alltså det känns fantastiskt och jag känner mig jättenervös. Och det är otroligt spännande. På måndag åker vi till Cape Canaveral, Kennedy Space Center, för att vara med på uppskjutningen. Zero and liftoff. Vi är 7 stycken från gruppen som åker. Det är otroligt kul. Hade jag förstått hur lång tid det skulle ta, då hade jag aldrig gått på. Jag tror att i tidningar så finns det en målning. Då står det att det ska upp till månen 2006. Jag tycker ändå att det var liksom, det var optimistiskt. Orsaken till att jag har fortsatt med det, det är att jag har faktiskt inte kommit på något bättre. Det är sorgligt att säga, men så här. Jag tycker fortfarande att idén bär. Är det någonting som världen behöver just nu, så är det fan ett hus på månen. Det finns någonting som slår mig, som jag tycker finns en skönhet här. Och det är ju den här stora raketen som vi ska åka titta på. Så kan den låta sådär, man bara sett på tv. Och sen den här enorma liksom aktiviteten som är kring att göra rymdgrejer. Så här, och där är vi ett litet rött hus, men vi tänkte ut med på den raketen. Jag tycker att den där lilla i det här storslagna, där någonstans, så tycker jag att det vibrerar. För min personliga del på ett sätt som jag liksom känner, fan vad fint det här är. Det är ju inte att man driver det själv, utan det är att man hittar människor kring sig som är beredda att tycka att det är kul nog att ta det liksom ett steg till när det verkar fullständigt hopplöst och meningslöst. Emil Widdrag! Det går heller inte att beskriva storheten hos den här mannen när det gäller moduset. Vi pratar om någonting som är så enkelt som ett rött hus. Man kan spika det själv. Och så målar man rött på och så ställer man det någonstans. Och så är det ett konstverk. Eller då är det ett hus. Då ska man ta det till månen. Då ska det åka på en raket. Och så ska det färdas 400 000 kilometer. Och så ska man ta en bild på det med en robot. Och plötsligt blir det inte lika enkelt längre. Han bockade. Limmade. Så satte vi det på Claes Olsson också. Det var metallin. Det stod att det var jättehårt. Det här håller, stod det. Och sen tog vi det till KTH. Satte det på deras skakmaskin. Och skakade ungefär 30 sekunder. Sen så här, och så flög bitarna iväg överallt. Och då anlitar vi Erik istället. Ja. En riktig maskiningenjör som kan räkna på saker. Det var ju många saker som var svåra. Ett, det fick bara väga 100 gram. Det är ganska lite. Det fick inte vara för stort. Och så ska det vara rött. 3D-printning är ju stort. Och vi hittade ett företag som var villiga att experimentera med det. Så de har skrivit ut det i en halv millimeter tjocklek på väggarna. Samtidigt som det håller för att skaka på en raket på ett sätt som skulle döda en människa. Och det har Erik designat ett tusenklar av. Så det var ena sak. Men det finaste av allt är ändå färgen. För som ni vet, i rymden är allting vitt, gult eller svart. Det ska vara svart om det ska bli kallt, det ska vara vitt om det ska hålla sig varmt. Och guld är liksom om man vill ha täcke på saker. Men att måla någonting i röd färg, det är inte självklart. Så vi eller Erik letade upp någon som gör färg som håller för riktigt höga temperaturer. Och så skickar vi det på tester i Tyskland. Och så sätter sig Mikael och målar det med den här rymdfärgen, med pensel. Du måste ju ha drevrum, jaha, så ja. Vad är det då? Om det ska vara inplastat, plasta in köket i vitt på. 1700-talshus, talrött. Plasta in hela köket, städade som fan. Satte på mig sån här vit dräkt. Och så hade jag mössa på mig, huvudbord, gasmask. Tog en bild. Är det bra? Ja, det ser bra ut. Men på onsdag då. Så kommer det vara nedräkning. Så kommer det dra iväg och det kommer mullra sig in i helsike. Och så åker den iväg. Och sen så ska den ändå vara ute i 4-6 månader innan den landar, för att Apollo-astronauterna var där 4 och en
halv dag tror jag det tog för dem att komma till månen. Vad gör vi där ute? Jo, då tar vi den billiga vägen. Det är 1 miljon kilometer bortanför månen. Där jordens och solens dragningskrafter balanserar. Och där är det väldigt billigt i termer av raketbränsle att vända och komma i månens bakom istället. Så därför tar det 6 månader. Då har vi mycket tid att vara oroliga på. Hur lång tid tar det från själva uppskjutningen till att månlandaren skjuts iväg? Det kan jag säga. Jag är nästan med på själva VIP-grejen. Då har du skickat en lista. Då ska vi först titta på raketuppskjutningen. Så ska vi fort som fan åka till hotellet. Och där ska vi titta på när det släpps av. Och det är 1 timme och 34 minuter senare. Är den på sin egen hand då? Då är den på sin egen hand. Ja. Jajamän, då har den egna raketmotorer, eget bränsle, eget hand. Då är det point of no return. Det är redan när vi kommer till noll, eller till och med 10 sekunder innan noll tror jag. Hur stor är den då? Den här 2-3 meter tror jag. Om man tittar på bilderna så är den 2-3 meter ovanför backen. Vad är det för andra grejer vi får den? Jag vet, det finns några experiment på landaren. Som jag inte riktigt är bekant med. Och sen finns det på roven en skopa. The water electrolyzer equipment. The food production experiment. Deep space radiation probe. En sond har jag lärt mig att det betyder. Commemorative alloy plate. En sond? Det här ska vi räkna med att alla kan här inne. Och den här micro-roven då som tar huset. Ja. Och sen det står Moonhouse som från iSpace som den fjärde och större, a model house by Swedish artist Michael Jember that will be mounted on the rover. Men det är ett antal folk som vill göra saker på månen, mycket kommersiella förstås. Gräva fram vatten, gräva fram raketbränsle, vill, jag vet inte, bygga hus och så, etablera vetenskap. Elon var inte där? Nej, Elon var inte där, han vill åka till Mars. Men vi åker på hans raket i alla fall. Är det iSpace som har byggt månlandaren? Jajamän. Så iSpace har byggt månlandaren i Japan. Och rovern är byggd i Luxemburg av iSpace också. SpaceX har raket. Jag återstår frågan, vad har du i lådan? Du får öppna. Det här är då handskar i min väska som är i mellan fåtöljen här. Det funkar. Är det här ingen vingning? Det här är alltså kompostskåpa. Ett av två hus som vi tillverkade. Vi gör ett som ska flyga och ett som är reserv. Så det här är tillverkat på precis samma sätt som det som kommer sitta på, som sitter på raketen nu skulle jag tro. Är det 12 cm i sida, 8 cm djup och 10 cm högt. Sitter det fast i roven på den här lilla bläcket här. Så i här så ser att det sitter en sladd. Den sitter i en liten mekanism som drar av en skruv när vi har hittat rätt ställe på månen. Vi landar, då ska vi titta oss omkring. Hur ser det ut? Vad ska vi, var är en bra bild? Hur ser det, var står solen? Var är jorden? Och så vill vi ha en liten höjd så det kan stå på så att roven har ändå kameran en bit upp. Så om vi får upp huset så får vi skjutsa det perspektiv. Det är många saker att tänka på, men sen får det inte vara för djupt måndamm heller. Vi vill inte att det ska sjunka ner för djupt. Men så väljer vi en plats. Kör fram, så placerar vi huset bakifrån, så pang säger det, så trillar huset ner. Sen backar vi undan och så kör vi runt och så tar vi en bit. Det är allt vi ska göra, vi har en hel dag på oss. De har lovat att det ska åtminstone ta bilder från 3 olika vinklar. När man väl har släppt huset, då är det släppt. Då är det släppt. Då kan man inte prata om det. Ja, då lyckar det. Det finns faktiskt en liten extra försäkring med, och det är på andra sidan av den där bilen som sitter ute och skopa, och de har testat att lägga huset ner och se om de möjligen kan lyfta det, ställa rätt med skopan. Det kommer bra. Du är Christer, vi känner alla Christer Fuglesang, våran astronaut, våran jag kan inte minnas någon annan som vi har hjälpt förklara, förutom idrottsmän i Sverige. Det är bara Christer. När han åkte till rymdstationen andra gången så smugglade han ett ungefär lika stort rött hus med vita knutar som då var vikt i papp som Emil hade klippt sönder sin frus kollegieblock och grejat med. Och jag hade fått måla lite fånigt så här, va.
Christer tog med dig en otroligt fin film. Den grejen som på något sätt var... Ja, men det var ju gjort lite på kul. Jag kommer ihåg när jag fick den där filmen. Det var ju rysningar. Jag frågade Christer, fan, det här måste vi visa för hela världen. Du bara, nej, jag vill inte att det kommer ut. Det är preskriberat nu, tror jag. Jag har hållit mig undan rättvisen. Du är en av de få rymdbrottslingarna. Ja, just det. Så, nu har vi byggt en liten röd stuga i rymden, minsann. Vi kommer att spela redan på månaden också. Frågor för dig.